var så seriöst för alltid. Nej, i England slår det sig. Hello everybody, this is Bjorn. Agneta. This is Benny. Är det så svårt det här med meddelanden? Väldigt miserabel lyssning. Jag hör bara Frida mina lurar. Och jag hör bara dig. Ja, det är inget. Det var inget. Hur gör det där då? Bättre lyssning. Ja, rött. Ja. Det är sån här neråt på här, va? Det är inte bra alltså. Det är väl upp till dig, det måste väl du förstå vad det är som är fel då. Ja, sjuk! Nej, just det. Ja. Baby, you can do magic, baby. Isn't it tragic, maybe? You can do something I can't. Enough of it, baby. You can do wonders, maybe.
det är det va? Ja. Nu för tiden. Alla 600 miljoner skivor ska byggas. Ja.
funkar ju jättebra. Some people long for Berlin and Barcelona. They yearn for Paris, Madrid and Rome. Wow. And I know some who prefer Arizona. And some prefer home. There's only me who is dying. Jävla otäck situation. Then I think of us and you and I, and it almost makes me cry. Some sad and kind of bittersweet, and the memories fill with tears, and I fear my heart will break. Guess it all was my mistake.
eyes as smug as a cat. He was handsome and smart, walked away with my heart. He found a temporary home in my flat, telling innocent lies, throwing dust in my eyes. To give, I've never done that before. I'm always giving a little.